Preikestolen ligger i sydvästra delen av Norge, inte långt ifrån Stavanger. Det här är en av Norges mest spektakulära utsiktsplatser. Och uppifrån klippavsatsen, som ligger på 604 meter, har man en fantastisk utsikt. Vandringen upp är runt 4 kilometer och stigningen är lite över 300 meter. Räkna med cirka 2 timmars promenad i båda riktningarna. Men eftersom att vi är så vana äventyrare så räckte det med 1,5 timme för att ta sig hela vägen upp. Terrängen hit upp är bitvis mycket krävande, så det gäller att inte vara alltför otränad när man ska ta sig upp. Alla de här trapporna kan man fråga sig hur de har uppstått. Det är inget naturfenomen utan det är faktiskt Sherpas från Nepal som varit här och byggt om leden så den ska vara mer lättillgänglig. Här är det fortfarande någon kilometer kvar till toppen, men nu börjar skogen försvinna och utsikten blir bara bättre och bättre. Ja, här har någon hängt dit en kolv. Vad är det för märke? BMW. Vi startade vår vandring strax efter klockan 8. Och som ni ser så är det inte allt för mycket folk här. Hade vi istället kommit hit på eftermiddagen hade vi fått trängas med flera 100 andra. Så ska ni hit upp tidigt, det är verkligen tipset. Det är inte helt lätt att visa här hur högt det var, men det här var riktigt högt alltså. Efter att vi hade fikat lite och tagit de obligatoriska bilderna till Instagram så kunde vi inte mer än tacka för oss och börja knalla neråt igen. Tillbaka i civilisationen. Yeah! 80 minuter typ. Och efter lite vila och lite stretching och lite glassätande och lite souvenirköp så rullade vi vidare till Stavanger. Körningen idag från Preikestolen till Stavanger är inte mer än ungefär 4 mil, vilket gjorde att vi kom fram ganska skapligt på eftermiddagen. Rätt så skönt med en kort kördag idag efter den långa vandringen vi gjorde. För att komma till Stavanger så behöver vi köra igenom Ryfylketunneln. 14,4 kilometer lång, så det tar en liten stund. Den går dessutom under vattnet och det här är världens längsta undervattenstunnel. Lite häftigt. Då var vi framme i den norska oljehuvudstaden Stavanger. Här bor ungefär 130 000 människor och det finns mycket att titta på.
Hamnen, båtarna, de gamla stadsdelarna och de mysiga restaurangerna är några av de sevärdheterna vi har med. Idag hade det blivit dags att vända åter hem mot Sverige. Slutmålet för dagen var Sandefjord. En resa på lite drygt 50 mil stod framför oss den här dagen. Men eftersom att det är lite tråkigt att sitta och harva 50 mil i ett streck så planerade vi in ett litet besök på Lindesnäs fyr efter ungefär halva vägen. Det här ska tydligen vara Norges sydligaste punkt, ungefär som Smygehuk är i Sverige. ...50 mil körning i strålande sol och på norska vägar gör att man känner sig ganska så sliten när man kommer fram här till hotellet. Så att det var kväll ganska så tidigt. Vi käkade lite på McDonalds, tog några öl och sen var det god natt. Och i och med den här båtresan så börjar det här lilla äventyret lida mot sitt slut. Resan med Color Line till Strömstad tar ungefär 2,5 timmar. Och det finns ganska mycket att roa sig med ombord. Vi tillbringade till exempel hela överfarten nästan med att käka av den goda buffén. Eftersom att vi bor på lite olika ställen i landet så kunde vi i alla fall ha sällskap ner till Uddevalla. Tack för att du tittat, och gillar du filmen så får du jättegärna trycka på gilla-knappen och prenumerera på kanalen. Så missar du inga av våra kommande resor. Vi syns!